Ja, det är en stor dag idag. swedbank VD fick sparken efter alla dessa lögner som hon har ställt till med. Och det sjuka är när man ser TV så letar man fram nya och nya avsnitt, långt tillbaka i tiden och allt har känts till. Utom Swedbanks ledning och Finansinspektionen. Sen står Bolund i TV och pratar om att de har gett mer resurser och möjligheter till Finansinspektionen inte ett jävla skit fungerar kan jag säga. Är det någon som ska upptäcka sådana här grejer det är väl Finansinspektionen som kan gå in i företagen. Men det är precis samma sak som med eh, Migrationsverket. Ingen går in och kontrollerar, ingen vill avslöja sånt här. För de slår tillbaka på politikerna också. <kör> Därför tystar man ner allting. Det är samma med det här nya regelverket. Det blir svårare för oss till exempel att ta olika artiklar och så vidare. Man försvårar så mycket man kan för att det här är en fara för politikerna. Det är bara därför man försöker stoppa det här med att upphovsrätten skyller man på då. Det är ju bara skitsnack. Den som lägger ut olika saker vill ju få ut det. Men det gör man allt för att stoppa naturligtvis. För att inte folk ska få information. Det är så sjukt just nu i samhället så det är inte sant. Det är att bara mörklägga hela tiden. Och jag tjatar fortfarande. Varför har man inte granskat Migrationsverkets affärer? Som ändå har en budget på nästan en miljard. Ingen gör någonting. Det är samma mygel där som inom Swedbank. Det är inte klokt där. Men det var skönt i alla fall att de tog det beslutet. Vilket har gjort för länge, länge sedan. Det är inte klokt att man väntat på det sättet. Men man vill försvara sina kompisar hela tiden. Vänskapskorruptionen är så utbredd i Sverige så det är sanslöst. Men eh, det finns mera grejer. Vi kan ju se Dramaten. Äntligen har man gjort någonting. Men vad är hela mitorörelsen på, eh, på Dramaten? Alla de här eh, damerna som stod där och talade om att man skulle göra någonting. Varför gjorde man ingenting åt detta? Man har inte hört sen en gång. Utan det fick ju eh, gå ut i bräschen för det. Men eh, damerna som stod och klagade. Och jag vet att han eh, var med som ett namn som eh, verkligen var mitt. Eh, Örjan Wahlgren Val, eh, eller vad fan nu han heter. Ramberg heter han. Jag vill ju knappt eh, veta vad han heter ens en gång. Han ser ju äcklig ut när man ser honom. Vi ser på Horace Engdahl, han hänger sig kvar i är fortfarande. Fortfarande är han kvar och sitter i styrelsen för det som har skett inom akademin. Det är inte klokt. Och det är väldigt roligt nu, trovärdighet. Vi hörde ju både Folkpartiet och Centern kraxa. Det är den största politiska misstag som har gjorts när de här tre partierna gick ihop. Moderaterna, SD och KD och börja prata med varandra. Det var den största skandalen som varit i svensk politik, basunerade Centerpartiet ut. Nu går man över 4,3. Folk är inte så dumma som ni tror. Att Socialdemokraterna omyndigförklarar alla som röstar på SD och kallar dem mer eller mindre idioter och rasister. Folk har inte på sånt längre. Amerika har också sysslat med det ett tag. De stängde ner hela landet bara för att jävlas med Trump. Som de inte ville ha som, som ansvarig. Istället för att göra någonting åt problemen. Vi ser bara glesbygden. Det blir bara glesare och glesare där uppe. Och det är inte klokt. Nu kommer också en statistik här och det är lite roligt för Peter Eriksson som var bostadsminister förut. Han var ju Han var för de här extra hårda amorteringskraven. Men han fick. Och blev av med jobbet naturligtvis när han sa sanningen, att det behövdes. Nu kom en utredning på detta, att det var verkligen nödvändigt. Och att de här människorna som har fått lån inte borde fått lån, många utav dem. Det är konstigt att det måste gå en tid innan sanningen kommer fram. Jag väntar fortfarande på att Folkpartiet ska ta beslutet att ta fram Shaboni. Då har vi fyra partier i den här konstellationen som kan rädda Sverige. Eh, om om vi nu går tillbaka till den här Örjan Ramberg. Så fick han ju straff, men det blev villkorligt. Det är absurt egentligen att man kan göra på det sättet. Han fick villkorligt för allt det han gjorde. Nu efteråt så börjar man ifrågasätta det naturligtvis. Och så här har det varit hela tiden. Titta på de här sexbrottsutredningen som kommer snart Man får inte utreda den etniska bakgrunden. Man är livrädd, för det är ju samtidigt en kritik på flyktingmottagningen, hur man har skött det. Integrationen finns inte överhuvudtaget. För det är som sagt var, det är ett misslyckande för regeringen och för naturligtvis Moderaterna tidigare. Att den här integrationen har inte fungerat. Det har inte fungerat. Man ställer inga krav. Och det är ju som med de ensamkommande barnen som man Fick, fick vara kvar extra tid. Ingen tar hand om dem. Det är de som begår mycket av de här brotten. Och alla blundar för det. Tar inte upp det överhuvudtaget. Därför ska man inte tala om vilka det är som begår sexbrotten i Sverige. Det är överrepresenterat enormt. Det vill svenska folket få reda på nu, hur det står till. Ni måste, ni får inte dölja. Det går inte att hålla på. Titta på Swedbank. De håller på att äventyra hela banken. Det är möjligt att de till och med får lägga ner banken. Det är inte alls omöjligt. Om amerikanarna nu hittar det de tror att de ska hitta så är det faktiskt en risk att man blir av med banktillståndet och då är banken borta. Är det så man ska göra med Sverige också? För att man ska mörka sina egna misstag. Sen får jag mycket grejer kring Löfven. Hans bakgrund lär ju också vara brun säger man. Jag vet inte, jag ska kolla upp det här nu. Då tycker jag det är skamligt utav honom att stå och anklaga andra för sådana bakgrunder. Jag förstår att man var tvungen att tillfredsställa tyskarna en gång i tiden för att slippa kriget. Jag förstår sig för det. Men anklaga inte andra. Det är det jag blir förbannad för. Men vi ska kolla upp det här med Löfvens bakgrund. Det är intressant. Inte för att jag har någon åsikt om det egentligen. Men jag har åsikter om när han står och svartmålar istället för att göra någonting om Sveriges problem. För de är gigantiska. Jag frågade en 90-årig dam igår på en restaurang. För hon hörde lite diskussioner vi hade om att det inte fungerar. det fungerar inte. Då frågade jag henne. Tala om för mig någonting som fungerar. Och hon tänkte och hon tänkte. Efter tio minuter har hon inte kommit på någonting. Jo, hon har kommit på en grej. Att när hon väl kom in i sjukvården, då fungerar det. Och det är sant. Det gör det. Men att komma dit, är det som är problemet. Och få de resurserna. De som väntar i operationskön för cancer till exempel, tror jag inte har samma åsikt. Nej, hon fick verkligen anstränga sig för att komma på någonting positivt just nu. Tyvärr är det inget av de 20 punkterna jag hade inför valet, när vi var ute där och frågade folk. Fungerar det här? Fungerar det här? Det var allt ifrån kriminalvården, polisen, SC, banker, vad som helst.